Tot. Kör. Stått något gott I kvällens inledande lopp. Där öppnar sex Springsteen har mycket snabbt på väg till ledningen från sitt springspår. Startgalopp har vi för bland annat nummer två Källna Igor. Markförlust 10 Tronidor V. Markförlust 11 Dreamlover GD. Mot den första svängen så leder sex Springsteen. Följt av 7, Just a Little Angel. Sedan har vi som trea på innen 5, Be Nice Ice. Försiktigt fram sedan som första I andra spår. Felfri I alla fall nummer 1, Olle Rolls. Dags för 500 meter alldeles strax för ledande nummer 6, Springsteen som kommer till 500 meter på 19,5. I andra spår som två har vi 9, Rio. Diskvalificerad nummer 2, Kjellner Igor, Monica Sahlgren Framel. Rio Crow I andra spår som tvåa följt av 8 Flash Photo. Så galopperar nummer 1 Olle Rolls på utsidan av ledande 6 Springsteen. Dags för passering 1000 meter här utav kvällens inledande lopp strax. Joakim Lövgren I ledningen bakom 6 Springsteen kommer till kilometertiden 1000 meter med 7 Just a Little Angel bakom. När det vankas passering 1000 meter jämfart 19,4. Först I andra spåren, en bit ner, där har vi 9 Rio Crow. I dennes rygg ser vi 8 Flash Photo, så återkommer ett Olle Rolls I tredje utvändigt. Den hästen bildar på med 5 Be Nice Ice som är trea på innen. Sedan ansluter som sista nu I andra spåret för sin markförlust. 11 Dream Lover GD, när ekipagen skrivs ut här på den sista bortre. Allra sist invändigt 3 Motowns Princess. Ute på den sista båten långsidan, längdens ledning för 6 Springsteen som har uppvaktning nu av 9 Rio Crow på utsidan som lägger en rejäl tryckare I andra spår, 1500 meter på 19,1. Övertag då för 9 Rio Crow som då får över sig istället 8 Flash Photo. Sedan ett Olle Rolls här inför slutsvängen så är det 9 Rio Crow som har ett par längder nu ner till 8 Flash Photo och 1 Olle Rolls. Galopp invändigt 6 Springsteen. Svänger vi mot upploppet här då så är det nummer 9 Rio Crow som leder. 9 Rio Crow jagad utav 8 Flash Photo som nu vrids ut till anfall I andra spår. 8 Flash Photo kommer upp utvändigt. 9 Rio Crow går I närkamp på utsidan. Det är nummer 8 Flash Photo som går lite snabbare här I andra spår. Återkommer bra gör också nummer 1 Olle Rolls. Greppet här I andra spår har nummer 8 Flash Photo när 9 Rio Crow kommer tillbaka på insidan. Kommer här sista biten in mot målövertag I andra spår för nummer 8 Flash Photo. Vad säger vi om det här? Ja, fick bra lopp från bakspåret och hon gjorde också en bra insats så det var jag är nöjd med det. Vad känner du I sista sväng? Ja, Jonas häst gick väldigt fort 500 kvar och höll också extrem bra fart över hela sista svängen men min satt bra efter och jag gick bra I mål så utgång sista svängen där fick jag lite vinnarkänsla. Vad kan du få för förhoppningar på hästen framöver? Ja, jag samlar rutin och tränar på och sen gör hästarna sin del och utvecklar sig vidare eller inte. Det får man se, men det var en bra debut tycker jag och hon kommer att bli också säkert bättre. V64 första avdelning 3, Oh Boy Face, vad känner du där? Var uppåt sist I Halmstad. Han fick gå hela vägen I dörren. Sen gjorde det på bra sätt. Han har tränat bra på och jag tror också det kan bli en liten plus över 3000 meter. Wollstadt är också, rätt så bra. Så jag hoppas jag kan sträda med lite grann. Och 5-1 I den tredje avdelningen. Vad tror du om chansen där? Ja, var sist var han bara godkänd tycker jag innan strider han oftast med V75 motståndet och kommer han upp idag I det innan nivå så borde han också ha en liten chans I alla fall men pallplats för de två I alla fall. Grattis! Tack!